Klara Riddermark heter jag, jag jobbar på Signal signal. Vi är en mediebevakningstjänst för poddar, tv, radio och Youtube och webb-tv. Kort bara om vad vi gör. Vi lyssnar av en hel del innehåll på de här plattformarna. Och med hjälp av AI och röststyrning så kan vi lyssna av väldigt, väldigt, väldigt mycket data. Och sen så kan vi även analysera den här datan och vi kan också söka i den. Och det gjorde jag här nu inför valet, under den här valrörelsen. Och när man pratar om internet och sociala medier och valet så brukar man ofta landa i fake news. Och jag fick en del frågor om det, hur man liksom kan hitta fake news på internet och vilka det är som håller på med fake news. Och då tycker jag att det är väldigt viktigt att bara kolla på vad fake news är, så att man liksom allihopa är överens om det. Och då tänker jag att det viktigaste då är ju att nyheten inte stämmer, det är vi alla överens om. Men sen så finns det ju olika syften med fake news. Vissa har ju som syfte att då tjäna pengar, att jobba med clickbait som ett extra jobb kanske, eller att man är chef över någon sån trollfabrik. Eller så vill man vinna politisk makt. Och Hur gör man då det här? Jo, man håller på med vilseledning, man försöker vilseleda folk, göra folk förvirrade. Och när man vill vilseleda folk så måste man göra det där de befinner sig. Och därför så har fake news historiskt sett varit väldigt tätt förknippat med Facebook och Twitter. Och jag tycker att När man pratar om politik och valet och sociala medier och kommunikation så landar man väldigt ofta i att prata om Facebook och Twitter och nu även Instagram och Insta Stories som blev väldigt stort under den här Och och när det kommer till sånt här så är det ju också superintressant att kolla på vad händer egentligen i USA? Och då hittade jag den här fantastiska undersökningen som visar att 68% av amerikanerna använder sociala medier som nyhetskälla. Och den lite mörkare siffran, eller grafen där kommer från 2017 och den ljusare är från 2018. Och Amerikanerna använder då alltså Twitter och Facebook mindre nu som nyhetskälla för sociala medier. Och den plattformen som växer är Youtube. Och det är ju superintressant, för det jobbar jag med. Och det finns hur många undersökningar som helst som visar på att framtiden är talad och rörlig. 86 av alla svenskar kollar på Youtube. Det är ganska många och precis som Johan var inne på här innan, att Youtube är inte längre en plattform för yngre med ungt innehåll för unga människor, utan det är en plattform som man också då använder för att ta del av nyheter och för att hitta information. Och sen är det också 2,3 miljoner svenskar som lyssnar på poddar regelbundet. Och den siffran växer också hela tiden och även där så ser man att det liksom det, den här fantastiska roliga testperioden för poddar och Youtube är verkligen över. Nu går vi in i en ny era där Youtube och poddar inte handlar om de här specifika formaten som de ofta har varit förknippade med. Poddar till exempel har ju länge varit förknippat med två kompisar som sitter och pratar om någonting. Och den tiden är ju förbi. Nu finns det ju poddar som handlar om allt möjligt. Och hur ska man då göra för att ta reda på vad som sägs i de här kanalerna? Så här har det gått till innan vi hittade på vårat företag. Då är det alltså olika tanter och gubbar som sitter och lyssnar på de viktigaste radiosändningarna. Och så är det börsnoterade jättestora bolag med jättemycket pengar som vill ta del av den här informationen för att ta reda på när de omnämns. Och det här blir ju väldigt dyrt och väldigt analogt och väldigt småskaligt. Så det som vi har gjort är att vi har automatiserat det här så att vi kan lyssna av väldigt mycket innehåll och vi kan även söka i det innehållet. Och vi har ett arkiv med en miljard transkriberade ord. Låter inte så mycket men det är väldigt mycket tycker jag. Vi har hållit på med det här nu i några år. Och Vill man testa det här så kan man gå in på vår hemsida. Eller få tag av den här sliden om man vill testa det senare. Jag har i alla fall testat det här. Jag gör det här hela tiden. Och jag vill ta reda på vilka det är som egentligen pratar om politik på Youtube. Eftersom det här Eh, året eh, var ett eh, valår där influencers fick eh, väldigt stor betydelse och där eh, Youtube och Youtubers för all, eh, får väldigt eh, mycket mer makt i samhället. Eh, och för er som inte har eh, spenderat eh, massa timmar på Youtube och den här eh, valrörelsen så kommer det här en liten eh, crash course i ungefär hur eh, det ser ut och eh, låter. Jag är verkligen inte någon expert på politik. Människor som vet att en förändring är möjlig. Varför använder inte Joakim Lundell sina stora plattformar till att berätta vad folk borde rösta på? Det behöver nödvändigtvis inte innebära att det finns människor från hela världen. Boys, pojkar. Boys, boys, boys. Jag brukar säga att Medborgerlig är hur Moderaterna hade sett ut ifall man lät Hanif Bali styra istället för att skämmas över honom och kasta honom i... Man grillar besin skivor så de får den här milda smaken. Och inte bara Moderaterna utan hela Sverige och Sveriges politiska etablissemang har varit dålig. Det politiska innehållet på Youtube kommer 19 av innehållet är från nyhetsmedier. 16 är från riksdagspartier. 30 är från livsstilsinfluencers, som bland annat Matgik och Tres Lindgren och Margot Dits. Och 35 kommer från extremhögen. Det man kan säga om eh, nyhetsmedia och eh, riksdagspartier, vad jag har dragit för slutsatser är att, eh, inte alltid, men eh, ganska ofta så återpubliceras eh, innehåll från eh, andra plattformar eh, i mycket högre utsträckning än om man tittar på företag som finns på Youtube. Och eh, många har ibland eh, kommentarsfunktionen avstängd, eh, för man inte jobbar aktivt med den kanalen och livsstilsinfluenserna de är ju precis som Johan var inne på här innan, de är räckviddsexperter och de har en väldigt dedikerad och lojal målgrupp. Men de är inga journalister. och trots att influencers jobbar med att liksom berätta sina motiv och berätta varför de gör det här så finns det ändå ganska stor missuppfattning hos målgruppen vad en influencer egentligen är. Influencer marketing har vi ju pratat om nu i ganska många år men det råder fortfarande ganska stor förvirring kring vad en influencer egentligen är. Och jag hör väldigt ofta personer säga att jo men våra, alla våra väljare är också influencers och där vill jag nog ändå sätta ner Foten och säga att för att man ska prata om någon som en influencer så är det ju faktiskt någon som har hög räckvidd och hög makt och som vet hur man ska prata med målgruppen om de här frågorna för att folk ska titta. Och det är det kanske inte alla väljare som gör. Och som Johan var inne på här innan att han ser sig ju mer sig själv som en influencer i det här sammanhanget än en väljare till det partiet han tillhör. Och det tänker jag också är viktigt att ta med sig. Sen har vi extremhögern som står för 35 av innehållet. De är och har alltid varit early adapters till nya medier. De har en tendens av att producera en hel del innehåll. De har hög frekvens, de är contentmaskiner skulle man kunna säga. Och de här är ju självklart också jätteintressanta för journalister och partier att följa och kolla vad de gör. Vad jag har sett att de gör är att de producerar väldigt, väldigt, väldigt mycket innehåll. Däremot så kanske de inte vinner när det kommer till räckvidd. För det är det ju livsstilsinfluenserna som gör. Däremot så jobbar extremhögen med den här typen av innehåll året runt, varje dag, hela tiden. Vilket kanske inte alla influencers gör. Utan de jobbar ju med det här under valrörelsen som en kampanjperiod. Och det vet ju alla som jobbar med politik att politik är inte någonting som man gör i en valrörelse. Utan det sker ju hela tiden och det är ett dagligt samtal och en ständig dialog. Så vad ska man då ta till sig av det här? Jag tycker att det är dags att, för alla som jobbar med kommunikation och marknadsföring att förstå det nya medielandskapet. Förstå att det som vi tror idag kommer inte hända imorgon. Det är säkert många som har sagt på internetdagarna. Nu är jag den sista som säger det. Och sen när det kommer till nyhetsrapportering så vill jag uppmana till att analysera samtiden och inte bara kommentera det som händer. Jag tror att idag är det mer än någonsin väldigt viktigt med analys och väldigt viktigt att förstå varför vissa typer av innehåll flyger och vem det är som pratar om de här frågorna. Det är ganska lätt när det kommer till media att utgå från sin egen mediekonsumtion. Och jag själv hade inte jättebra koll på Youtube till exempel, innan jag började jobba med det här. Men man inser ganska snabbt att när man tittar på data så får man en helt annan uppfattning om verkligheten än när man går till sin egen mediekonsumtion. Jag tänkte att vi skulle söka lite. Ja, här har jag då förberett och skrivit in riksdagspartierna och partiledarnas namn. Så kan vi söka här då på Youtube och se vad som sägs. Vad som har sagts de senaste 30 dagarna. Och då kan vi se här lite det som jag var inne på att det är, här är då lite olika nyhetsmedier. Uh, Lars Enarsson, är det någon som känner till honom? kan ni kolla upp, om ni är intresserade av politik. Det är han. Uh, och uh, lite partier och uh, uh, Tobbe Mårtensson, någon som känner igen honom? Björn Björkqvist. Uh, alla de här uh, olika damnen på olika youtubers då, som jag räknar upp i Eh, talar om sig själv i alla fall, som högerextremister. Och eh, då... Eh, ja, jag kan visa hur det funkar. Visst, det ganska... ...att medverka i eller släppa fram en regering som leds av Socialdemokraterna. Välkommen, hit, Jan Tack så. Eh, så Bara så att man ska förstå, få någon förståelse över hur den här analysen är gjord så har jag då undersökt och i princip räknat ord då i vår egen databas. Är det någon som har några frågor? Ja, ingen stor fråga egentligen, men den här bilden som du visade med politiskt innehåll på Youtube, det var i ett svenskt sammanhang? Eller ja, precis. Anmänt. Hur ser det ut runt om i världen? Jag, tar... Jag har faktiskt inte gjort någon analys eller kollat någonting på hur det ser ut i andra delar av världen mer än att i USA kan man se väldigt tydligt att det finns olika mediehus som jobbar med Youtube som sin främsta plattform. Vi har ju KIT till exempel i Sverige som jobbar med Facebook och Instagram som huvudplattform till hur man skapar innehåll. Men idag så har vi inget mediehus som jobbar med Youtube primärt. Det gäller ju liksom att för att lyckas med en kanal så måste man ju förstå den kanalen och skapa innehåll specifikt för den och inte bara använda det som en embed-funktion. Fler frågor? Du visade resultatet på 30 dagar. Hur snabbt i realtid kan, de, kan det här verktyget plocka upp det som sägs? Just nu tror jag vi ligger på ungefär en halvtimme, en timme någonting i den stilen. Ja. Jag är bara nyfiken på hur mycket, hur, hur mycket ni tänker säga. Vad hinner ni få in? I, är det allt eller är det lite? Ja, vi hur, självklart hur avgränsar ni? Ja, superbra fråga. Vi täcker inte in allt innehåll på Youtube. Utan vi jobbar ju som andra mediebevakare. Med att skapa olika medielistor. Och då tittar vi på räckvidd och relevans. Och så har vi olika automatiska system för att uppdatera den medielistan. Så precis som textbaserade mediebevakare som har gjort en lista med vilka tidningar man följer, så följer vi också olika kanaler på Youtube och poddar och så vidare. Fler? Vilka är det idag som använder ett verktyg? Och vad i så fall, vad är det de ser för någonting? Hur kan man som företag agera på det man skulle kunna plocka upp i det här? Ja, vi har ju dels så har vi en del redaktioner som använder vårt verktyg som ett researchverktyg. Bland annat Sveriges Radio, Breakit och TV4. Och sen så är det en hel del stora företag. Till exempel Max hamburgare använder vårt verktyg. Dels för att hålla koll på vad andra säger om dem. Men också för att hitta olika influencers som pratar om deras ämnesområden. Till exempel om de vill ha en influencer på Youtube som pratar väldigt mycket om vegetarisk mat. Så kan de istället för att eh, tänka själva vem som eh, jobbar med det, så kan de söka då på de orden och få fram en lista med de som oftast pratar om de ämnena. Och sen även såklart eh, används det i ett av de primära syftena för att Hitta olika felaktiga omnämnanden eller negativa omnämnanden och följa upp dem och också analysera den mediebilden. För precis som panelen här innan var inne på så krävs det väldigt mycket jobb efter ett sådant felaktigt eller negativt omnämnande. Och om man kan agera väldigt snabbt på negativa eller felaktiga omnämnanden så har man ett enormt försprång. Tack så hemskt mycket, Klara. Tack.